ska den vara på speaker mode stereo? Yes, för att få bästa effekten. Okej. Så vi mutar här i Discord sen bara. Yes. Vad var koden? EU 89 79 32. 89 79 32. Game does not exist. 89 79 32 på EU. 89 79 32 EU. Vad i helvete? Brandlarvet. Brandlar som helt plötsligt fick fratt. Men lagar ni inte mat? Nej, ingenting. Det luktar inte rök eller någonting. Jag har disablat brandlarmet tills vidare. Men det skrämde livet av mig. Nej, det tror jag inte. Vad sa du? Du är skrämd. Jag har fan sket ner mig. Det har räckt med att jag har brunnit det här huset tidigare. Oj! Ja, för vad var det? 2 år sedan så brann det i källarlägenheten. Ouch.